förluster. Mitt liv. Ja, då så. Varsågod och börja. Dag på sig, lilla Olof. Sitter du här så ensam på julafton? Som den stackars ungkar du är. Vet du att det gör mig riktigt ont att jag är ensam? Ensam på teatern. Och på självaste julafton. Det gör mig ont som när jag i Paris såg ett brudfölje inne på en restaurang och bruden satt och läste en skämtidning medan brudgummen spelade biljard med vittnena. Hur? Tänkte jag. Med en sådan början. Vilken fortsättning. Och vilket slut. Kära Olof, sitter du här så ensam på julafton? Som den stackars ungkar du är. Vet du, det gör mig riktigt ont att se dig ensam. Ensam på ett café på själva julafton. Det gör mig ont som när jag i Paris såg ett... Ja, varsågod. Tack, tack. Darrar på handen lite. Det gör mig ont som när jag i Paris såg ett brudfölje inne på en restaurang. Bruden satt och läste en skämtidning medan brudgummen spelade biljard med vittnena. Hur, tänkte jag. Med en sådan början, vilken fortsättning och vilket slut. Ja du, käre Olof, käre Olof. Vet du vad, nu så här i efterhand tror jag att du hade gjort bäst i att behålla henne. Ja, minns du att det var jag som sa dig först? Förlåt henne. Förlåt henne. Kommer du ihåg det? Du kunde varit gift nu. Haft ett hem. Minns du hur glad du kände dig förra julen? När du fick fira jul ute hos din fästmös föräldrar på landet. Hur du riktigt prisade hemmets lycka. Hur du längtade bort från teatern. Va? Ja, käre Olof. Hemmet är alltid bästa. Näst teatern. Ungarna, ser du. Ja, det där förstår du inte. Höll på att glömma bort. Här ska du se vad jag köpt till mina små grisar. Ska vi se. Vi ska packa upp dem här. Ser du på den? Den ska Lisa ha. Ser du? Rullar hon med ögonen? Titta. Kan vrida på halsen också. Det är härlig grej. Och här ska du se. Det här är Mojes korkpistol. Va? Blev du rädd? Trodde du att jag tänkte skjuta dig? 5 minuter. Det ska vi. 5 minuters paus! 5 minuters paus!
Och den här ska Maja ha. Det här är Majas korkpistol. Blev du rädd? Trodde du att jag tänkte skjuta dig? Nej, men min själ, tror jag inte att du tänkte det. Om du skulle vilja skjuta mig hade förvånat mig mindre eftersom jag gick dig i vägen den gången. Det vet jag att du aldrig kan glömma. Fastän jag var alldeles oskyldig. Du tror fortfarande att jag intrigerade bort dig från teatern, men det gjorde jag ju inte. Du tror att jag gjorde det, men jag gjorde ju inte det. Men det spelar ingen roll vad jag säger, för du tror ändå att det var jag. Och här ser vi. Här ska du se. Det här är bäst. Har du sett? De här ska min lilla gumma ha. Har du sett? Med tulpaner på som jag låtit brodera själv. Jag avskyr tulpaner, men hon ska ha tulpaner till allting. Va? Har du sett så små fötter hon har? Du skulle se en sån elegant gång sen. Du har aldrig sett min hustru i tofflor, du. Ja, och så blir hon ond, ser du. Tappar hon till så här med tofflor. Och det kan hända att hon gör så här. Då är hon jättearg. Ja, och så tafflar hon på från rum till rum. Och så ryter hon åt. Och var är de små kretinerna? De har inte satt eld i kaminen. Vad skrattar du åt? Men vad skrattar du åt? Va? Vad skrattar du åt? Så vet jag att hon är med trogen. Va? Ja, det vet jag. Va? Du har själv talat om. Ja, så vet jag att hon är med trogen. Så. Ja, det vet jag. Ja, det vet jag. För det har hon själv talat om för mig. Nej, men vad sitter du och flinar åt? Va? Vad flinar du åt? Ja, men du sitter och flinar. Ja. När jag var på turné i Norge så kom den där jävla Fredrik faran och ville förföra henne. Är det det? Ja, hade jag varit hemma då hade han fått på moppa. Det kan du skriva upp. Det hade han fått. Ja. Vad tur att Bobalina talade om det själv. Så det slapp komma fram skvall i vägen. Du skrattar hela tiden, du. På gott humör på julafton, Olof. Fredrik var inte den enda, må du tro. Män är alldeles galna efter min hustru. Jo visst. De måste tro att hon har något att göra med teaterns engagemang eftersom hon sitter i departementet. Kanske du också varit och slagit efter henne. Jag trodde det inte mer än jämt den gången. Men nu vet jag att hon inte bryr sig om det. Inte fick du det. Och att du alltid tycktes hysa något slags agg mot henne, det föreföljde mig alltid. Kom hem till oss i afton i alla fall, Olof, och visa att du inte är ond på oss. Inte ond på mig i alla fall. Jag tycker att det är så obehagligt att vara ovän med dig särskilt. Kanske det är därför att jag gick dig i vägen den gången. Eller jag vet inte alls varför, egentligen. Det är så underligt med vår bekantskap. När jag såg dig första gången så var jag rädd för dig. Så rädd att jag inte vågade släppa dig ur sikte. Att hur jag kom och gick så befann jag mig alltid i din närhet. Jag vågar inte vara din ovän, därför blev jag din vän. Det rådde alltid en slags disharmoni när du kom hem till oss. Det såg jag på min fru. Jag såg att min fru inte stod ut med dig. Då kände jag det snett. Som när kläder sitter illa, som när skor skaver. Ja visst. Jag gjorde allt för att få henne att visa sig vänlig mot dig. Allt utan att lyckas. Förrän du gick och förlovade dig. Då plötsligt flammade det upp en häftig vänskap mellan er så att det såg ut så ett ögonblick som att ni nu först vågade visa era verkliga känslor för varandra och du var i säkerhet. Och hur var det sen? Hur var det sen? Jag blev inte svartsjuk. Så undligt.
Jag minns på dopet och du stod fadder hur jag nödgade henne att kyssa dig och det gjorde hon. Men du blev så förvirrad. Det vill säga, det märkte jag inte då, tänkte inte på det sen heller, har inte tänkt på det förrän nu. Varför tiger du hela tiden? Du har bara suttit där så stilla hela tiden och låter mig tala. Du har suttit där med ögonen och nystrat ur med alla dessa tankar som låg där som råsilke i sin kokong. Tankar! Misstankar kanske. Få se nu, få se nu. Nu ska vi se, sådär. Varför slog du upp förlovningen? Va? Varför vill du inte komma hem till oss efter det? Varför vill du inte besöka oss i afton? Va? Tyst, tyst! Säg inget! Du behöver inte säga något, för nu fattar jag allt själv, sådär. Nu förstår jag. Jaha, det är så det är. Nu stämmer alla räkningarna. Det är så det är. Jaha. Fy. Jag vill inte sitta bredvid dig. Det var därför hon ville ha tulpaner som jag avskyr till allting. Hon ville ha tulpaner på allting för att du tycker om tulpaner. Det var därför vi skulle bo vid Mälaren om sommaren för att du inte kan lida Saltsjön. Det var därför min son skulle heta Maurits för att din far hette så. Det var därför jag skulle klä mig i dina färger. Läsa dina författare. Äta din favoritmat. Dricka dina drycker, din jävla punch till exempel. Det var därför. Det är rysligt när jag tänker på det. Det är rysligt. Allt kom från dig till mig. Till och med dina passioner. Din själ kröp in i min som en mask i äpplet. Grävde och grävde, åt och åt. Tills det bara var tunn skal kvar med lite svart mjöl. Allt. Jag ville fly dig. Men jag kunde inte. Du låg som ormen med dina svarta jävla ögon och förtrollade mig. Jag kände vingarna lyftas endast för att dra mig ner. Jag låg i vattnet med hopbundna fötter. Och ju starkare jag tog simtagen med händerna, desto djupare arbetade jag mig ner, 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 tills jag sjönk till botten. Där du låg som en jättekrabba för att gripa mig i dina klor. Där ligger jag nu. Fy fan, vad jag hatar dig. Hatar dig. Tack. Hatar dig. Du bara sitter där och tiger, stilla, likgiltig. Likgiltig om det är ny eller nedan, jul eller nyår, om andra är lyckliga eller olyckliga, oförmögen att hata eller älska. Orörlig som storken vid ett råtthål. Där sitter du nu och läser dina tidningar för att se om det har gått någon illa, om någon råkar i misär, om någon har fått avsked från teatern. Där sitter du och passar ut dina offer, räknar på dina chanser som en lots på sitt skeppsbrott. Vet du, det gör mig ont om dig i alla fall. För jag vet att du är olycklig. Olycklig som en sårad. Och elak för att du är sårad.
Jag kan inte vara arg på dig. Fastän jag ville det. För du är ändå den lille. Ja, det där med Bobalina, det bryr jag mig inte om. Vad gör det mig? Om jag har lärt dricka punch av dig eller om någon annan lärt mig det, det kan ju komma på ett ut. Om jag har lärt klä mig av dig så tamje! Det har bara fästat min hustru ännu starkare vid mig. Och där förlorade du när jag vann. Ja, att döma av vissa tecken har du nog förlorat henne redan. Hur kommer det sig annars att allt blev så sterilt och värdelöst i din hand? Inte förmådde du behålla någon kvinnas kärlek med dina tulpaner och dina passioner som jag kunde. Inte förmådde du lära livets konst av dina författare som jag lärde. Inte fick du någon liten moje, fastän din far hette moje. Och varför tiger du jämt och ständigt? Tiger. Tiger. Ja, jag trodde att det var styrka. Men det var kanske bara det att du inte hade något att säga. För att du inte kunde tänka något. Nu går jag hem. Och tar tulpanerna med mig. Dina tulpaner. Du kunde inte lära något av andra. Du kunde inte böja dig. Och därför brast du som ett torrt rör. Men det gjorde inte jag. Tack ska du ha, Olof, för alla dina goda lärdomar. Tack för att du lärde min kvinna älska. Nu går jag hem och älskar henne. Står av förluster. Personerna med mig. Ingenting drar ner och förringar en människa. Så mycket som vetskapen om att icke vara älskad.